Det rullar. Ja, nu var det alltså återigen dags för premiär för en ny film. Det är ingen Romeo direkt. Ingen Romeo direkt. Utav filmaren Fanny Danielsson. Vad är nu detta? Det är ingen film utan det är en tv-serie. Och jag tänker mig att det är små betraktelser. Det är jag själv som ligger i sängen och funderar. Och det är en serie som är tillägnad alla människor som kanske inte har så mycket att göra på söndagar. Som kanske som längst tar sig till Pressbyrån och tillbaka. Efterlängtade komedin Badliv, fredag i tvåan. Ronnie Barker och Ronnie Corbett kan ni alltså se i övermorgon. Från och med nästa onsdag kan ni återse Seinfeld på den tidigare starttiden klockan 22. Och den 29 juli ska ni inte missa jubileumsshowen som innehåller höjdpunkter ur de första 100 episoderna. Och just avsnitt nummer 100 kommer nu.